Men jag tror att det var här. Ja, det är här. Jag ska gå in. Ena benet. Och andra. Och greppa runt honom. Samtidigt som gör det så lyfter vi upp honom lite bara för att störa balansen på vägen in. Vi kan upp och in här. Nu drar vi honom över oss. Och använder benet för att få med båda ansikten.